Om man ser till hur byggnadsbeståndet är uppbyggt med för hantverkare och vad det är med idag, så kan man säga att det är hela ledet, men just nu primärt är det mureriyrket. Allt från putsa och kunna mura med tegel. Vi har ett jättestort behov av plåtslagare som inte finns idag. Vi har målare som inte kan jobba med de här traditionella färgerna, vilket många frågesätter om vi ska ha. Där finns ett stort behov. Men sen har vi en helt annan kategori, och det kan man ju diskutera om installatörer är en hantverkare, och det tycker jag. Vi har alltså behov av duktiga installatörer. Det gäller ju alla yrken, att man måste förstå vikten av det, och vikten handlar ju bland annat om status, och status handlar om hur samhället ser det, och samhället uppskattar folk genom lön till exempel. Att en hantverkare bör ju ha en lön som är relevant till det den gör i det kvalificerade innehållet. Kostnaden med materialkostnaden i förhållande till den här arbetstiden är väldigt hög, alltså arbetstiden är högre, och då vill vi få in ett rationellt hantverk, och då måste man premiera det när man gör upphandlingar, när man köper upp entreprenader. Och i flera fall har vi haft prov på vad hantverkarna kan, alltså en del av utvärderingen för att en entreprenör ska få göra jobbet är hur duktiga hantverkare han har.